Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, angående förra videon. Frågar jag er, ni som röker. Vill ni att jag ska hjälpa er att sluta röka? Ja, vill ni det? Vill ni verkligen att jag ska lägga mig i? Och ge tips om när ni slutar röka. Vill ni verkligen det? Jag har inte rätt att lägga mig i era privatliv. Det är ert val. Ert val. Det är ni som har valt det. Men vill ni verkligen detta? Ja, ha det bra. Hejdå.